skrivit den. Okej, jag tog den som det var låg upp, men det var min den bara. Det låg den i det, så får du... skicka med... Ja, du får skicka till det. Ja, men du låg på det. Ja, jag har lagt in tre kort på stock i kit. Jag... skiter. Ja. Ja, det passar in då. Ja, det kommer där. Ja, drygt.